Dano Tessa Freeze. Ja, Freeze var någon dryck jag hittade på den där skumma butiken i Stockholm som jag testade tidigare, den här marshmallowsmackan och dylikt. Det verkar vara någon typ utav, ja, vad ska man kalla det? Dryck. Alltså jag vet inte, det står Surge Shield. Absolut alkoholfritt. 2% fruktjuice. Innehåller kolsyrat vatten, socker, naturliga koncentrat av fruktjuice, citronsyra, äppelsyra, bla bla bla. Om ni importerar av Bilal Import. Så att jag har ingen aning om vad de här smakar. Jag har aldrig sett dem förut. Jag kan tänka mig att det ska vara någon typ av läskkaraktär med lite fruktig smak, men det får vi se vad blir utav det. Fem smaker hittade jag: lemon ice, energi, mandarin, kiwi och blue honolulu Hawaii. I mitt eget blue Hawaii. Förlåt, jag var tvungen. Så att, ja, vi ser väl, eller smakar snarare, öppnar det sinnet, men först luktsinnet. Ja, det luktar lite som Fanta citron faktiskt, måste jag säga. Får vi se om det smakar dito. Skål! Ja, som en liten klenare variant av Fanta citron. Fanta citron har liksom mer smak. Men det var rätt... Jag känner på något vis den här fruktiga karaktären. Så han skulle ha lite juice i den. Väldigt, väldigt fräsch och pigg smak faktiskt. Det... Ja. Intressant. Så, energidrycken då. Jag är inte den största energidrycksfanen. Även om jag planerar att göra en energidrycksspecialare någon gång framöver. Contains caffeine and taurine. Vad konstigt. Och det luktar energidryck om det här, och let me guess. Smakar precis som vilken jäkla energidryck som helst. Nej. Vilken? Nej. Jag tycker inte ens om vanlig energidrycksmak, så de ska ha någon speciell karaktär för jag ska tycka om dem, och det... Nej. Vi hoppar väl fram till någonting som förhoppningsvis smakar lite godare. Mandarin. Kan det vara som Fanta mandarin kanske? En liters flaskan som jag brukar köpa in. Jag luktar nästan ingenting om den. Jag hoppas att den smakar någonting i alla fall. Ja, lite smakar den ju. Men inte i den kalibern jag hade riktigt förväntat mig, så jag är nog lite besviken på den också. Hittills är det citronen som har varit mest nice, men nu går vi över till två smaker här som kan vara lite mer spännande, som inte har riktigt samma förväntningar på. Så att kiwin då. Luktar lite häst om den. Jag menar, det luktar inte så mycket om den heller. Men smakar desto mer. Den här gillade jag. Väldigt, väldigt fräsch smak.
Kiwi funkar väldigt bra i dryck faktiskt, måste jag säga. Jag minns inte om jag dricker någonting med kiwi tidigare, så ja. Nej, den här var nice. Får vi se vad man tycker om den sista då. Den sista som är Blue Hawaii. I mitt eget... Nej, men sluta nu! Oh. Ja. Kan man få en hint kanske? Det står seriöst Blue Hawaii smak. Vad fan är Blue Hawaii? Alltså, om det är någon som kan berätta för mig eller få googla om Blue Hawaii är något speciellt. För jag blir såhär bara, vad Blue Hawaii? Vad ska det vara? Finns det en frukt som heter Blue Hawaii som bara växer på Hawaii? Eller är den blå inuti? Kom igen! Ja, om jag påstår att de andra inte luktar någonting så luktar den här ännu mindre. Aha, det är så Blue Hawaii smakar. Det vill säga det smakar som om jag testar någon annan sån här blå dryck förut som man inte riktigt kan definiera, att man tror bara att det är massa tillsatsämnen och dylikt, så kan jag säga att den här smakar ungefär likadant. Man känner igen, smaken är bekant liksom. Ja. Vad ska man säga om Freeze då? De var väl inga smaksensationer direkt. Man kan lika bra köpa annat man känner till. Det är bara mest för att testa om det är något annorlunda. Och ska ni smaka någon, så min personliga rekommendation då, Ice Lemon Citron då. Energidrycken kan ni lika bra stunta i. Mandarin var väl okej och den var okej och Blue Hawaii var Blue Hawaii. Och nu är det mixing time! Något i den stilen, ungefär. Jag tog lite energidryck. Grönt och blått är alltså färger som tar ut annat, för det känns som att de verkligen blir i kontrast med varandra. Åh, oh, det luktar energidryck om där. Kan ju vara för att det var det jag hällde på sist, men ja. En stark karaktär av energidryck, så vi får se vad det smakar. Kan inte riktigt beskriva det. Det smakar inte alls lika mycket energidryck som jag trodde att det skulle göra. Det känns väl som att, ja, smakerna blandar sig på ett intressant sätt. Det kanske inte är mest space man kan göra, men ja. Det är ju mer hälsosamt än ett prisavsnitt i alla fall.